Hej, hallå! Hallåjsan! Ännu en röst varje gång man börjar spela in. Ja, det är roligt. Jättelågmält. Så nu ska vi köra. Och så bara, hallå! Hej, välkommen till Minecraft. Du har diamantröstning och grejer, så du är tuff. Ja, jag är jättehäftig, ja. Vi har en plan på att hämta lite snö faktiskt och lägga i den här maskinen som jag har byggt nu. En solidification chamber. Lagt in vatten i den och vi ska hämta snöbollar och då får vi is. Ja, och av isen gör vi coola saker. Ja, vad gör man av isen? Ska vi visa? Ja, monsterball till exempel. Jajamän, en monsterball. Då behöver vi vines, ocean, dye och guld. Allt det har vi. Vi har allting förutom isen. Ja, det är den vi behöver. Så let's go, vi drar upp norrut. Jag skulle säga rakt norrut. Så kanske vi får upptäcka något nytt där. Den där lilla biten där. Ja men visst, vi springer. Vi kutar som att livet vore oss kärt. Och det är det ju. Vi ska hämta bin. Ja, just det. Och 800 block bort hittar vi en jättekonstig by. Jättekul men konstig. Med bin i. En häxerajby. Ja, häxeraj. Det jag tror att det bor häxer annars, men nu var den helt tom. Ja, den var jättetom. Ja. Så vi har sprungit runt där och kika lite. Hitta 6 stycken bikuper med bin i. Men vi kan inte ta dem, vi har ingen silk touch. Just det. Och vi har ingen lust att dra bin 800 block med lid heller. Nej fy fan, det är som att dra med kossorna. De kommer lossna och hålla på att dryga sig. Ja, precis. Så att vi gör monsterballs. För de kan man ju använda igen. Ja. De har vi säkert nytta av fler gånger. Det tror jag också. Här ska vi simma. Whoop! Wow, nu tog jag mitt på glasögat. Nu ser jag ingenting. Åh, har du glasöga? Ja. Ett glasöga bara. Ja, precis. Rätt på monocken. Men som tur är så har jag rengöringsmaterial här jämte mig. Älskling, ta på min monokel. Säger rengöringsmaterial, för det är faktiskt ingen sån glasögonduk. Nej, vad har du för någonting då? Det är ett par kalsonger. Ja, det är jättebra. En del såna bomullsgrejer eller sånt, det är faktiskt jättebra. Det har jag kommit fram till är det bästa tyget att göra rent med. Ja, ska vi kolla här i byn? Ja, om det är en by där så absolut. Jag skulle inte sagt det annars. Jaha, jag vet man aldrig. Det är så jävla klåsigt. Åh, oh, fy fan, dum huvud jag. Den du kollar byn, ja, det finns ingen. Den är jättekonstigt byggd. Ja, den här bara är weird. Funderar på om man kan bara skutta ner här. Jag vill ju ha Waystone, men jag vet inte om vi har det i det här packet. Nej. Jo. Ja, men det är bra. Fy fan, vad högt det var. Vad är du då? En dryg my? Ja, en sån ja. De ja. Fula. De var tydligen till någon nytta jag hört, men jag vet inte till vad. Ja, men usch, vad jag har ont. Aj! Jag har ont. Ja. Fan, 4 potatisar. Ja. Jag tog med min stack äpplen jag får leva på här så länge. Ja, de äpplen som jag gav dig har du ätit upp. Ja. Men det är ju bara tillfälligt här tills vi får igång får igång det här som vi skulle få igång med bina. Ja, och då kan vi honungsgrejer. Ja, vi ska göra yberäpplen. Jag fick ett par läderskor i låda här. I sån här gubbe där. Eller inte gubben. Åh, supergrotta också. Vad heter det? Blacksmith. Jaha. Det var en vanlig kista i sig. En vanlig kista. Och så fick jag Blessed Leather Boots of the Eagle. Oh. Of the eagle också, örnens. Ja, vad de fan har heter det? Två socket i sig. Är det men, bra skit? Nej, det där var skit. Alltså nej, läderskor är inte bra. Nej. Tycker inte jag i alla fall. Om nej. Jag får bestämma. Om kocken får bestämma. Ja, if the... If the ja, precis. Om han får bestämma. If the chef menar du, såklart. Ja, det menar jag självfallet. Ingen Waystone där, nej. Det här är inte vad jag sett där uppe på väg nu, så jag ska se om det finns något där. Här var en snygg blacksmith eller någonting. Här uppe? Nej, det kanske inte är. Det är Pressure Mechanic ettan som bodde här. Ja, precis. Pneumatic Craft. Det är ju tryckluft och skit. Den har jag använt en gång och tänker aldrig göra igen. Jag har sett när andra har använt den och den är bedrövlig. Ja. Jag snodde... Kompressed järn där inne. Ja. You vandal!
Reinforced chest. Ja, vad fick jag? Jo, Andal, ja. Breaking machines like that is so uncivilized. Consider sneak right clicking with a pneumatic wrench instead. Ja, det var därför. Ah. Däremot så gillar jag de här blocken som är här ute som huset är byggt av. De är skitsnygga, tycker jag. Ja. Ah. De ser så smooth ut. Smooth air compressor. Smooth. Jag tänker ta hans bord. Ja. Ah. Spin me right round. Ja. Ah. Baby, right round like a... Let's talk about tools. Oh, jag fick en pneumatic wrench. Då ska jag titta om man kan ta grejen här då. Rin, rin, rin! Rin, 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 rin! Låter när man håller på med den. Rin, rin, rin! Inte den, går inte den på lufttryck? Ja, det gör den. Den var uppladdad redan. Hör du när jag... Rin, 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 rin! Ja, oh, ja. Det hör jag. Det ser tuff ut också. Jätteliten. Ja, men de här blocken är snygga. Ja, men min lilla pistol. Min lilla pistol. Ja, bra skit. Ja, det var dåligt med waystones där. Ja, då drar vi norrut. We need that snow. Snope. Snope. Det var spelet kommer säga när han denier oss. Snope. Han kraschar när vi kommer fram till snön. Denier oss snow. Ha! Och nu ska vi hitta där var jag. Här har ska vi svänga här. Då klättrar vi upp på det berget då. Ja. Hämtar hem en drös med om, snö. Om det finns något berg. Ja, jag ser ju inga berg här. Nej, för all småsten. Nej, jag ser ju inte bergen för alla berg. Alla kullar. Jag ser inte berget för alla kullar, ja. Jag tar lite. Vad mycket flygdjur det finns hela tiden. Ja. Jag märkte det när vi letade bin där. Jag blev så här onödigt glad på den här gången när jag inte behövde bli det. Onödigt glad? Ja, för fan vad jag hatar det. Ja, så här i onödan, för det var inte bin. Det var andra saker. Nu har jag jättemycket snowballs. Ja, det kan tänka mig att det här räcker. Ja, det gör det nog. Jag ska försöka göra snöblock av allt. Ja, det var ju snöblock vi skulle ha. Ja. Men, Vad är det här för jävla bok? Vad är det här för jävla bok? Vi hade inte... Originalreceptboken ligger inte där. Inventoriet. Nej, och Biomes You Go ligger där istället. Ja, den var ingen rolig. Nej, man skrattar ju inte precis. Nej, verkligen inte. Här var det Wisp. Jaha. Whispering Oaks. Whispering Oaks. Ah, det är jävla ner i snön. Och nej. En sån jobbig snö. Yes. Jag skulle ha en och halv stack snöblock blev det. Ja, jag skulle haft de där stövlarna som jag hittade. Ja, exakt. Ja, men då knatar vi hem igen då. Ja, jag ska försöka. Jag ska komma ut från berget här bara. Ja. Så. Ja, det gick ju smidigt. Mm. Jättesmidigt. Så hem och göra is nu då. För is lär vi ju använda säkerligen. Det är andra saker också. Ja. Fofen, fofen. Fan, vart har jag hamnat någonstans? Det här är ju en bra ställe att vara på. Nej, man blir ledsen. Ja, det är ju så högt. Jag har ju brytit knäskålen flera gånger här redan idag. Alltså, du sätter dem på rätt plats bara. Ja, man gör som på film. Jag bara sliter till liksom. Och så är det bra igen. Bränner med krut. Ja, precis. Och gärna en cigarr. Men det är bara för att det är roligt. Det är inte för att det hjälper. Nej, det är bara för att det är lulls. Fan ska jag göra? Nej, men jag tar en cigarrjävel här och stoppar i knät. 700 block hemifrån. Vi måste ha någonting att flyga med, känner jag. Ja. Något transportmedel. Det vore ju fan riktigt awesome om man hade det. Nu ska jag såga ner ett träd och en båt istället. Aha, du ska åka båt hem? Ja. Fan vad sjukt. Ja, det är ganska sjukt. Finns det ens vatten hem? Ja, jag vet inte. Ja, typ. Ja. Ja. Typ. Ich habe eine Butt. Eine Butten, gekleine. Gekleine. Det heter så. Ja, ja, ja. Eine Butten, lovar. Gekleine. Lovar att det heter så. Nu åker jag båt här i min låt. Mm-hmm. Och vad jag sjunger, hoppar alla la. Jag har trevligt idag. Det är ju lag. Nu åker jag efter dig. Ja, jag ser det. Nej, vi har ingen
ingen väg hem med den här. Kanske jag hade ingen lust att klättra upp för det där jättehöga berget där. Nej. Där kommer du. Hej. Man kan ju sova också. Ja, det kan vi. Jag tycker vi ska det. Ja. Kan jag ligga på dig? Ja, så. Det kunde du. Ryggsäcken sticker igenom. Ja, ryggsäcken sticker fram. Ryggsäcken sticker fram. Ah! Ah, nej! Kommer du inte ut? Jo. Men din är ju kvar där i luften. Ja, jag satt ut den manuellt. Kan vara därför. Manuellt? Kan man göra det på fler sätt? Jag fick inte lägga dit den och lägga mig automatiskt när jag högklickade. Så jag höll in shift. Det var det jag menade. Aha. Shift högerklick. 370 block hem. Här har vi mer vatten. Är det en bro som jag har sprungit över när jag skulle till dina bin? Jasså. Den där har inte jag sett den. Jag har sett den på kartan, men inte IRL. Nej, för fan coolt att få se dem äntligen då. Ja, det var riktigt skönt faktiskt. Så nu ska vi skapa is och sen ska vi göra monsterbollar. Ja, är det monsterbollar eller bara glås i mig? Nej, det är båda. Jag vill hoppa upp här, tack. Åh gud vad det var snårigt. Ja, här var det. Det här biomen är inte rolig. Nej, det är inte roligt. Det var fin på håll, men ingenting som man vill beblanda sig med. Nej. Ungefär som Stockholm då. Är den fin på håll? Jag tycker nog det. Ja, men jag tycker det är fint med vattnet och så. Och man ser husen och sen kommer man dit och så bara... Känner jag när jag kommer dit. Så där man där vid plattan och så bara... Nej, fan, det var inte så fint ändå. Nej, kände inte att det var så kul i Stockholm. Nej. De gånger jag varit där. Och turister blir besvikna och ser såna här fina turistbilder. Och sen kommer de dit och är liksom inne i stan och bara... Jaha. Ja. Det här är ju vilken stad som helst. Här är vi... Ska vi lägga in alla grejerna som plockat på mig här? Kasta in lite snö! Lite snö, det kanske likt in snö! Jag lägger också i massa, allt blir snö längre ner. Så, monsterbollar sa vi, ja. Då är det... Har du fixat vines? Ja. Ja, men då så. It's in the system. It's in the bone! Det är bra. Ja, för fan. Helvete vad du fyller på. Jag ser ju. Det är ju lika bra att fylla ordentligt här. Ja. Monsterboll. Vi behöver cyan dye. Åh, vi har ju appetiter som vi kan cyan dye. Ja. Bra att jag plockat det. Så, nu är den full med vatten. Gud, här har du 6 stycken bollar. Nice! Då drar vi då till bihuset, eller? Ja, ja, för fan. Då sticker vi och mycket springande. Hämtar hem varenda bi vi kan. Ja. Synd att vi inte har 2 enderpearls, för då kunde man ju gjort waystones, kanske. Nej, det är för fan 4 enderpearls till en waystone. Ja, det är det. De var skitdyra. Ja, äckligt dyra. Eller skitdyrt vet jag inte. Men för oss är det där just nu i alla fall. Ja. Det kanske skulle vara på sin plats med någon typ av mobfarm så vi får enderpearls. Mob grinding utils, vet du. Har vi den? Åh. Oh. Med crushen och så kan vi blåsa precis. In med fläktar. Vi har 2 fläktar till övers, tror jag. Är det den som hade den här anti-teleport-grejen? Jajamän. Ja, för utan den så blir det jobbigt. Den är fin. för då kan vi ju liksom göra såna här grejer och sen kan vi göra den här Rod of Elevation, för den tyckte jag var så jävla god. Ja, det är sant. Den är jättetrevlig, fast den behöver vi inte precis nu. Men den är bra till de här luftskeppen. Ja, till dem är det ju fan kanon. Det är ju suveränt om man har någon featherfalling också, någon sorts sån. Ja, jag är anti-fall damage. Mm. Och samma till byarna, för då kan vi bara hoppa upp till dem och plocka emeralder om vi behöver. Ja, det är nice. Hoppa ner med vatten sen bara. Ja, precis. Det är fan smutt. Alltså, det är en sån vill vi nog ha. Det var liksom en eye of ender i princip. Ja. Det var det som var det dyra.
Och sen det är ganska gött nere i grotten med. Ja, det är ju fan det bästa. Slipper man bry sig om vart man är. Ja, och till och med när man bygger. Ja, men jag når inte fyra block upp. Alltså, whoop. Ja. Så är man där. Fett med nice. Ja, ja den är bra till mycket. Fan vad långt det kändes. Det är skitlångt. När jag sprang till dig när du sa att du var där borta första gången, då var det hur långt som helst. Men det är för att det är mycket kullar och skit, tror jag. Ja, det tar sån tid att ta sig fram. Man är så fasta. Men nu ser jag byn. Härligt. Den ser tuff ut. Härligt, Lars-Åke. De här blir ju sura när man fångar in dem, vet jag. Jasså. Så vi får sätta ut dem sen hemma och så får vi liksom hålla oss ifrån dem ett tag bara. Så då de inte, får vi... Så de men inte då sticker igen. Vi får nog bygga upp själva systemet. Ja. Det här med auto-harvesting och allting. Och sen bara plupp, snabbt ut med den där och stänga igen typ. En auto-user med sax i. Ja. Så får vi bygga något. Typ jag tänker så här, jag vet inte. Något kompakt. Typ ett bi på ett block eller någonting sånt där. Ja. Hugga in här. Här kunde jag hugga in. Kunde du hugga in? Nu är jag här. Nu ska vi hitta bihusen. Ja. I got them right here. Ja. Det fanns två, va? Hallå? Tre. Tre hus? Jajamän. Hej, hej. Hej, hej. Här har vi en till, ja. Och då blev de sura, kanske, när man... Eller skulle man inte... hugga nej, den här? Nej, det är campfires under. Ja. Då hugger jag den så kommer de ut, va? Ja, då blir de... Där har du den. Där. Oh, smutt! Haha! Vi väntar på att de ska komma ut här. Ja. Hallå? Kom ut. Mina vill inte komma ut. Ja, mina vill inte heller komma ut. Jag hör dem ju där inne. De håller på att jävlas med mig. Skulle kunna ta sönder dem här. Så de kommer ut. Jag tror nästan de blir arga då, va? Ja. Oh. Jag vet inte om de blir det när det är campfire under. Men jag antar att de blir det om du slår bort deras hem. Det tror jag också. Du skiter om de gör det campfire under. Ja, får jag ta... Spanar in den andra också. Ja, där kom den. Och puff! Och puff! Nu har jag tre. Har en. Ja, vi har fyra i alla fall. Så vi skulle kunna ta dem och bara föda upp hemma. Ja, det kan vi absolut göra. Jag provar att hugga bort den. Ja, den blir varg. Ja. Kan jag... Nu har jag fem. Har du fem nu? Ja, jag vill ha en sista också. Åh, jag fick en som heter I. I? Den hette EE bara. Den var jättekonstigt färgad. Men nu har jag inga monsterbollar kvar, så nu drar jag hem, tror jag. Jag slår bort husen och fångar dem när de var arga. Ja. Det är bra. Ja. Antar jag. Ja, jag vet inte. nu fattar jag. Den heter EEB, fast utan B. Ja, E. Hade du också en sån? Nej, men det tog jättelång tid innan jag fattade. Ja! Vi får se ifall den heter så när den kommer ut också då. Ja, för den hade, var det den som hade lila på sig? Precis. För jag såg någon som förut. Ja. Jag gittar hem nu, för nu har jag allt jag behöver. Så ska vi bygga bihus hemma. Och så ska vi göra automatiserat klippning av dem. Jag tog allas hus också. Okej, fick du med dem? Ja, sex stycken. Fan, vad bra. Utan silk touch. Det kanske man inte behöver på. Det var ju custom bihus det. Det var ju sådana man bygger. Ja, det är sådana jag craftade. Ja, men då så. Då har vi allt vi behöver. Hur många bin fick du, sa du? Sex stycken. Sex stycken. Och jag har tre. Det var faktiskt alla bin. Ja, nice. Då drar vi hemåt. Så ses vi i nästa del. Nangiala. I Nangiala. Och då, jävlar, då ska vi bygga det här bi-tjofräset och göra automatiserat. Och sen... Få in det kanske direkt. Oh, fan, nu ramlar den i hår. I någon automatisk crafting. Som craftar med våra äpplen, kanske. Mm, ja, exakt. Det vore ju fan riktigt fett. Så vi kan få de här honungsäpplena. Ja, de är amazing. Ja. Nej, men nu ramlar den i vatten! Ja. Nu ramlar den i olja. Hörs i vana, hej då! Hej då!